I bitti så kommer det vara rätt så kyligt väder. kommer nog inte som en överraskning. Minusgrader i Norrland. Och eh, ja, jag fortsätter. Det är plusgrader i söder. Fem stycken ungefär. Gott om moln kommer det att vara helt enkelt. Eh, fram på dagens sen så blir det väldigt vackert. Ska ni ta över kanske? Eller ska jag fortsätta så här? Kör det sista. Ja, jag kan springa bort här. Kom här. Ja, det kommer vara Eh, ganska mycket moln i Götaland, Svealand. I Norrland så kommer solen att kunna kika fram. Och det här Högtrycket som vi har det lämnar oss lite, grann och sen så kommer det in lite fronter över Norrland. Så I övermorgon, på onsdag, är det lite ombytta roller. Då är det istället Norrland som kommer få mest Moln, kommer kunna falla lite snö blandat regn i fjällen också. I Götaland och Svealand kan solen komma fram äntligen, tycker jag. själv. Och sen på lite längre sikt, de sista dagarna där torsdag, fredag, lördag så fortsätter det in lite svaga fronter i Norrland medan solen får chans att kika fram i söder.